Why don't you listen to the fact that you live? The fact that you live. Det är som en nationalsång typ. Okej, nu kör vi. Hej allihopa och välkomna tillbaka till blablabla. Det var inte synkat. Nej, okej. Okay. Ja. Idag så ska vi göra en jätterolig grej som vi har planerat sen vi var i Kroatien. Yes. Alltså på riktigt. Vi har faktiskt beställt hem såna här tabletter. Och vi såg en video när vi var i Kroatien på JLC. Ja. Som gjorde en sån här video där de tar de här tabletterna och så ska surt bli sött tydligen. Ja. Och vi var tvungna att beställa hem och ja. Festa. Så... Och den var skitrolig, det är därför det var skitrolig. Så faktiskt cred till dem för att det är de som gav oss den här idén. Ja, jag är så taggad. För jag fattar inte att man ska ta en tablett och vänta lite. Och den ska alltid smaka helt ja, sjukt. Men jag gav faktiskt varsin tablett till min lilla syster och hennes kompis. För att de skulle testa så att det funkar innan, ja. Innan vi gjorde det här. Och de kände faktiskt inte... någon skillnad på nej, men jag tror man måste vänta. Men jag tror, men du måste nog vänta och kanske ta två, eller? Jag vet inte, vi får se. Så det ska vi göra, vi ska ta varsin sån här, vi ska vänta lite och sen ska vi smaka allting. För vi har väldigt ja. Såhär sura saker, vi har lite sött som honung, vi har juice, Power King och Red Bull. Men blir det surt till sött men sött till surt? Det är frågan. Jag vet inte. Det var ju du som köpte, jag vet inte. Nu köpte du söta saker också. Är det här sött för dig? Honung är ja. Inte surt. Nej, vi ska ju blanda. Okej. Men så jag tänker att vi kanske ska bara presentera lite vad vi har handlat på oss. Okej, först ut äkta kinesisk soja. Och det här är faktiskt balsamvinäger. Känns inte som att det ska vara så jättegott. Sen flytande honung. Flythorn. Sen har vi Red Bull. Och vi har... Hur säger man? Lemonad. Jag bara, lemonöjd. Och sen har vi köpt två stycken ginger shots var. Och sen har vi köpt sura S och gott att blanda. Ja, och sen så har vi faktiskt, vi har köpt lime också. Alltså riktig lime. Just det. Som jag har skurit upp som står där borta på bänken. Jag hämtar dem. Jag har skurit upp dem i så här små bitar typ. Så vi ska tugga liksom som... Jag vet inte, det känns jätteobehagligt. Det kommer bli jättesurt då. Alltså jag får typ så här. Ja. Fattar du? Så här innan typ. Ja, man får typ ilingar i tänderna. Okej, okay, vi kör så här. De här heter Miracle Fruit. Alltså det här är inget samarbete, det är något som vi har köpt själva. Men jag tänkte att jag skulle visa er hur de ser ut. Så ser de ut. De är ganska stora faktiskt. Och jag tänker att vi börjar med en var. Nej, vi tar två. En. Vi tar två direkt. Ja. Oj, nej. Och de här tabletterna ska man suga på alltså. Ja, jag tar faktiskt båda på en gång. Nej. Nej, men gud, det smakar prutt. Ja, de var riktigt äckliga. Nej, men det är bara njuta. Vi kommer tillbaka om en stund. Sådär, då har det gått. Wow, typ 20 minuter. Och jävlar vad det luktar. Bort. Nu har vi väntat, så jag tycker att vi kör. Oh my god, vänta, jag blir släppt in. Vad ska vi börja med? Ja. Nej, men tänk så funkar det, det kommer bli jättebesviken. Det är det, vad är safe? Vi tar lime. Ta två glas, så tar vi lemonad. Oh. Alltså de där tabletterna var så äckliga. Nej, men vi fick det tillbaka. Jag blåste inte på dig, ditt jävla äckel. Fy fan alltså. Okej, skål. Nej, men vänta, vänta, nej, vänta, vänta, vänta. Vi måste räkna. Okej. Jag blir alltid så nervös när vi ska göra det. Vänta. Men jag är jättebesviken om det kommer smaka samma. Eller jag känner som så. Tänk så smakar det inte annorlunda. Men, då har vi beställt och väntat med att blätta länge så här. Det luktar samma.
Hur ska den? Jag vet inte hur den ska smaka på riktigt. Inte så här. Jag har smakat den till frukost. Alltså det känns typ här att den är sur, alltså här nere, men det smakar inte surt. Fattar du vad jag menar? Ja. Det är surt här, det drar ihop sig, men det smakar inte surt. Det är helt slämmig. Ja. Aj, vänta. Ja. Det blir sån här. Aj, kramp i kylen. Då ska jag sån här godis. Det är de här supersurt. Aj, vänta. Yes. Jag får jättekramp. Har du krampar? Ja, det är så surt. Men sluta göra sådär då. Men det är ingen... Jaha, jag bara sitter här och vill ha kramp. Inte ens skåla. Alltså det är så mindfuck, jag fattar om det. Det drar ihop sig i ansiktet, men... Oh. Wow, vad sjukt. Det var visst sur. I ansiktet. Hela min mun bara. Vad gör du? Kan du hantera mitt saliv? Var den konstig? Smakade samma? Nej! Den förstörde hela Red Bull. Alltså vänta min käke. Åh fy fan vad äcklig den. Jag gillar inte att dricka Red Bull, jag får säga jättekul. Åh, oh, den var ingen god. Det är som att den inte är kolsyrad alls. Eller den kanske är där vanligtvis. Jo. Det känns som att ha ett filter i munnen. För det är så här, kommer nära näsan, det luktar Red Bull, sen bara... Det smakar liksom. Det är helt fel. Ja men alltså, det smakar inte. Nej, vad äckligt. Spara, vi dricker den sen när det är borta. Nu tar vi det här då. Fast det här kommer smaka samma, för sött blir ju inte surt, utan surt skulle bli sött. Vi tar limen. Eller hur? Jag känner att vi tar limen. Det är en tjockare bit. Okej. Okay. Ska vi bara hugga tag? Oof, det känns helt sjukt att göra det. Okej, okay. Ett, två, tre. Det var asgott ju! Mitt huvud hänger inte med. Ögonen. Men gud, oj jag smakar. Fan vad sjukt. Jag fick ilning. Vad gör du? Jag fick en ilning i tanden. Men alltså, jag tror inte ni förstår. Alltså ansiktet och musklerna. Konstigt. Ja det känns konstigt i hela facet. Ja alltså ansiktet och musklerna och ögonen, allting drar ihop sig för det blir så surt. Men jag är beredd på något helt annat. Men det smakar inte. Men det smakar inte surt i munnen. Nu kör vi den här shot ginger. Men det blir helt, och jag fattar fortfarande inte. Det är bara så här. Jag vet, det är jättekonstigt, jättemindfuck. Vi kör den här då. Nej, den smakar samma. Nej. Den var fortfarande stark. Ja, men vad fan, det kan ju inte ta bort brännheten. Det är fortfarande stark tack vare att det är ingefära shot liksom, men den smakar ju inte ingefära. Det bränner bara liksom. Alltså jag får typ en chock. Ja, men det bränner för att det är ingefära, men det smakar fan inte ingefära. Det smakar godis alltså. Det smakar godis. Varför drack du hela? Det var ju dumt. För det är nyttigt. Ja, spara till botten upp på resten i håret. Åh, yes. Blir det sött surt nu? Eller är det bara någonting som du fick för dig? En sak, vår mage kommer inte må bra. Vi äter lime, honung, ginger shots, salta S. Alltså, vi kommer få bajsattack sen. Ja. Jag måste göra en story och visa folk vad det är vi håller på med. Oj, lukta. Lukta. Ja. Wow, jag tar egen, så den mycket vill jag inte ha. Va? Hon är nice. Mm, det smakar samma. Mm. Jag tror att det handlar om att sött blir sött. Jag kan inte säga det. Surt blir sött. Ja, balsamvinäger, jag vill inte dricka det där alltså. FU, akta bordet, pojk. Pöjkspuling! Pöjkspuling, akta bordet! Då. Pitta den näsan för fan, Marcus. Här får du gaffel din. Gaffel? Kör då. Din. Kör då. Alltså, är det din fotsvett som luktar? Ja. Det var skitäckligt.
Då blir jag inte höra. Jo. Nej. Och baby, alltså din fotsvett. Det är inte mina fötter, det är din andedräkt, baby. Känner du? Det är den här som luktar. Jag kommer inte äta den, för fan. Vi tar de här då, de är jättefula. Men vi testar sojan ändå då. Det kan du få göra. Det var samma. Vi kom då fram till att balsamvinäger och soja smakar exakt likadant. Och jag kommer inte prova dem. Nej men för att de... Oh! Nu kommer jag behöva kasta den här. Japp. Den är ganska snygg faktiskt. Ja. Nu kör vi... Sura godisar. Det här måste ju funka, tänker jag. En surgodis ska ju nu bli söt. Ja, för det funkar ju på dem. Vad sjukt. Smakar ingenting. Det är bara sött. Ta sån här. Sån här tog jag. Ska det här vara sur? Och med sitt ansikte klarar inte av. Nej. Eller? Helt sjuka. Oh my god. Ta en till. Nej. Det var ju typ asgod. Den var fett god. Smakar tuggummi du. Jag fattar ingenting. Det är klabbigt här. Jag vill ha en till. En sån här då. Det här är citrongul. What? En sån tog du eller? Ja. Alltså det här är jättekonstigt. Hur kan man ens... Alltså det är inte så ut alls. Men de här var jättesura. Vad ledsen jag blev att du förstörde Red Bull. Ja, den blev äcklig istället. Alltså Red Bull brukar vara gott liksom. Mm. Det var, nej. Det här var jättekonstigt för huvudet. Ska vi göra så här? Ska vi testa en grej till? Någon av oss, du eller jag, går till kylskåpet bakom oss och väljer en produkt. Så testar vi det också. Surprise me with something nice. Citron! Oh. Alltså, det här går ju inte att tugga i. Åh gud, helt vatten i munnen. Mm-mm. Det här går ju inte att tugga i sig vanligt. Så jag är jättenyfiken på om det kommer bli sött nu istället. Red, du testar först. Jag får typ ont i tänderna. Oh! Vad gör du för någonting? Alltså... Oh, det går inte att kolla på. Det ser helt sjukt ut. Vad gör du för någonting? Hur smakar det då? Alltså, det brinner typ i läpparna och musklerna drar ihop sig i ansiktet. Men det smakar inte. Jättekom, man brukar bara... Nu bara... Den är asgod. Jättekonstigt. Det blir som en... Som en så här riktigt mogen nektarin eller någonting. Det är så mindfuck. Oh. Visst, ansiktet bara... Tjaf. Det drar ihop sig. Oh. Men det var jättegott. Ja. Oh, det är helt konstigt. Och det var allt vi hade för idag. Och vi känner oss ganska klara nu, ja, faktiskt. Det var faktiskt jätteroligt. Det alltså, jag är så här. Jag fattar typ inte, min mun är jättekonstig. Allt bara... Jag blir typ hungrig. Ja. Hoppas ni tyckte om den här videon, att ni tyckte det var roligt. Är du ny på kanalen så welcome to the family. Glöm inte att kommentera vad ni tycker. Oj, nu bara flyger överallt. Och givetvis glöm inte att prenumerera. Tusen tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Puss puss. Ha det så bra. Hejdå.